Jag pratar utländska. Like with the land. Dessa datamaskiner. Godal. Jag skulle vilja titta på en taukundering orgel. Ja, det går bra, farbror. Kan gå runt och... Med trampor. Nej, det... Till min bror. Jaha, men sen, det är rena stenåldern. Nu finns det synt, titta här, vad vi har, synthesizer heter det. 414 olika ljud, 156 olika komp. Med midi som man kan... Alltså, Engström, kom, visa här nu hur det låter. Här ska farbror få se hur det ska låta. Men den har inga trampor, du? Nej, den har inte det, men den går ändå. Sätt på, Engström, sätt på. Stäng av! Så, ja, ska vi slå till. Jag fungerar utan trampor. Jajamän, Engström, kör hem den. Engström, var bor ni? Det är min bror som ska ha honom. Ja, och var bor han? Menar du Gösta? Ja. Han bor vid kyrkan. Vid kyrkan? I svängen. I svängen, ja. I ett hus. Ja, så. Med halmtak. Med halmtak, ja. Med halmtak, det... Halmtak, inga problem. Jo, det regnar in. Jag tror jag tar en färdigpackare och så smiter jag sen. Avbetalning eller kontant? Det är ju kvittala. Ja, men då tar vi kontant. 4600, eller varför inte säga 4500 bara för det är fredag imorgon. Ja, det får du när jag vet att den fungerar utan trampor. Ja, men det är ju bara att sätta sladden i väggen och sen spelar den som en hel orkester, som en liten kyrka kan man säga. Sladden? Ja. Bror min har ingen ström. Ring med när du har fått hem med trampor. Fruntimmer är otrogna. Har du hört det? Har du hört att 90% av alla fruntimmer som är gifta eller sambo är otrogna? Jag vet, det här Socialstyrelsen räknat ut. De sa att det går inte. Vi får skriva brev till dem och varna dem så här. De inte göra. Men det var en som sa att det går åt för mycket papper. Det är bättre vi skickar brev till de 10% som är trogna istället och uppmuntrar dem. Och det gjorde de. Och vet du vad som stod i det brevet? Vet du det? Vet du, har du inte fått något? Har du inte fått något? Jag tror hur det har börjat med sant mig, sån där, vad du heter nu, extra knäck eller vad det heter, så. Hon permanentar sig när hon ska gå och hämta posten. Egon och Arvid, de håller på i laggorn. De har börjat sälja smågresor. De är där det mesta, faktiskt. Det är så kant. Kom den och skulle köpa en gris och de tyckte inte om den går bryttigt, sa hon. Så de tänkte där att de ska lura en lite. Han skulle köpa en gris, en sån liten gris, vi vet, som vad fan heter, nybörjargris. Alltså. Lite. Vad väger den, sa han. Ja, vi ska ses, Arvid. Så tog Arvid grisen i svansen, i mellan tänderna och vägde så. Så kan du inte väga, du måste ha våg och väga på den här. Vi väger så på denna gången här, du kan fråga Egon. Jajamän, så Egon. Vi gör så, så tog han grisen i svansen emellan tänder och väggen så. Nej, det kan inte vara möjligt att vi väger, Jovet. Du kan fråga min käring Hulda, sa Arvid. Hon är pålitlig och är hemma nu för det lyser i köket. Gå upp tänder, det gjorde han. När han kom tillbaka så frågade de, men vad... Sa Hulda nu då? Nej, han sa, jag vill inte störa henne för hon höll precis på att väga brevbäraren.
Stäng du av alla andra tv-apparater för nu. Nu räcker det med denne. Stopp där. Ni måste anmäla er här först. God dag. God dag. Jag skulle bara tala med doktor Eriksson. Doktor Eriksson, ja. Vi brukar fiska ihop. Ja, just det. Då skulle jag behöva ett... Han har sommarstova hemma vid. Ja, men jag skulle behöva ha lite... Vi fick rätt mycket fisk igår. Namn. Abborre, och gädda och en som heter Ljus. Personnummer? Stekvetala. Jag skulle bara tala med doktorn. Bara? Har ni tid? Jag har gott om tid. Alltså jag menar, har ni beställt tid? Nej, men då gör jag det. Ja, det går inte att göra det här. Vi tar bara emot telefonbeställningar. God dag. Jag skulle tala med doktor Eriksson. Jaha, och vad är det för fel på er? Vad? Ja, vad har ni för problem? Problemet är att jag skulle ge han 400 kronor för fisken jag sålde i morse. Men de går inte att lämna per telefon. Samt som en där alla färgskor. Måste de ha sant för det? Det är farligt för dem som är allergiska. Man, Hulda och Arvid, de har allergiska problem med, så de fick sälja hunden. Först den hunden var allergisk mot Hulda. Arvid, han är mer allergisk, man det är. Mot gamla ficklampsbatteri och stockholmare. Han tycker inte om stockholmare, Arvid, nej. Han vet ju vad det är för liket förresten mellan stockholmare och spermier. Jo, det finns en jävla massa av dem, men det är inte många det blir folk av. Arvid och Hulda, de vann en resa till Stockholm med flygplan. Men de ville inte åka med, för Arvid sa det vågar ingen. Han hade läst att inrikesflyg har tappat 10% av passagerarna. Nej, de bytte den resan mot en bussresa istället. Vad var det? I Hamburg var det. De skulle dit och julahandla. Men det tyckte Arvid var värdelöst. Han sa, vad fan, han kunde lika gärna varit fuller på B&V. Han kunde inte äta maten i Tyskland heller. Så när han kom hem till Sverige så var han så hungrig. Så han gick rätt in på en restaurang och sa att jag vill ha en halv älg och balja rotmos. Men det hade de inte. Kyparen sa, vi har rådjur om det går bra. Ska det vara lätt stekt eller medium, vad fan? Han slår en horn och torkar i röva och lägger på tallrik. Han var hemskt trevlig, den kypen. Han var som där bögare. De är trevliga, de. Jag har ingenting emot bögare. Jag har ingenting med dem att göra heller. För det. Vet du vad som händer när en bögare tar fel på vaselin och tapetklister? Tapeterna trillar ner. Klara, färdiga, gå! Nej, gå inte, det börjar nu. God dag, Olvert Bengtsson. Ja, det är bra. Ska du spela, eller? Jag skulle undrat om det finns möjligheter. Jag skulle vilja spela på en häst. Går det in? Ja visst, vinnare eller plats.
Väl? Ja, eller du kanske vill spela på både vinnare och plats. Vilka hästar springer i dag? Jag kanske kan få gå före här. God dag. Skulle du spela eller? Kostar det något? Och i så fall, vad får jag betala? Får jag spela här? Hallå? Får jag spela här? Vilken häst ska du spela på? Det har du inte med att göra, ser du. Vill du spela eller inte? Golden Profit. Va? Golden Profit. Alltså häst nummer 6. Snabba dig nu. 200 på häst nummer 6. Hörru, jag får köpa din bong. Bong? Du får 300 spänn. Du tjänar ju 100 spänn. Kom igen, för fan. 300. They with the love. Nej, gör det inte så. Det 400, kom igen. 400 då. Det är hyggligt. Häst nummer 6, Golden Profit. Viskas för galopp. Det är bättre att spela på gubba än på häst. Nu ska jag imitera en massa folk. Jag kan imitera många gånger som helst. Och så ska jag sjunga samtidigt som jag imiterar folk. Schattis och fet vals som tycker jag inte passar alls. Det vill man dansa så det blir fräs utan att röka en hop gräs. Det är vis. Det är vis. Vis är det är vis. Det är vis. Det är vis. Det är vis. Det är ju perfekt. Det är fullkomt. Jag har Albert, du ska inte vara med. Vad har du med dig? Nej, Albert, du är inte likadan. Du är inte likadan, nej. Den jag ska sjunga nu. Nej, Albert, det är för högt. Du ska inte, ja, du ska inte vara med ändå, för det hörs. Du är så trög så du är bättre i stillbild. Och Albert, du ska inte vara med. Ta ner den, det är min bit. Du är ju trögare än en fossil, Albert. Nu kan vi få det. Det är vis. Det är vis. Vis, då är det bok som biter bäst. Vad fan ska en sån som jag och jag fick att göra sen vid? Tack, tack, tack Tjabba. Ja, det var skit. Ja, det får bli.
Tror ni att jag har ont i ett knä? Ha? Ni kanske vill ha kaffe? Kakor har vi inga, men muff finns. Jag ska alltså inte stå här, va? Utan ska jag stå... Men nu har jag fa... Ja, det var ju väldigt skoj att ni har hittat hit. Jag gjorde knappt, ja. Mamma brukar säga att jag har lokalsinne som en brödrost. Hon är för tokig, mamma. Brödrostar har väl inget lokalsinne. Jaha. Ja. Nej då, jo, jag är här för jag hjälper till. Det är mycket grejer som ska ordnas. Det är ju... Har vi scenografi och ljud och ljus och biljetter och affischer och biljettkassor och allt möjligt. Allt sånt har de andra som sköter. Men jag sköter värmen i bilen. Ja, det gör jag. Och jag har ordnat det så att jag sitter alltså mellan sätena där fram. Och så har jag lagt en liten mjuk kudde så jag inte ska få upp handbromsen i låst läge. Just det. Så finns det ett reglage där. Så tar man för högt så blir det för varmt. Tar man för lågt så blir det för kallt. Och en gång så fick jag den i näven. Fy fan, så var varmt det blev. Vi fick sitta i kalsipparna och äta Mora. Att de glodde där vi kan. Jag är ju mitt i vintern. Åh, fy fan. Ja, nej, de är faktiskt väldigt, väldigt tacksamma. För allt jag hjälper till med. Så jag brukar få presenter och... Ja, faktiskt, det var väl i fjol, ja. Då fick jag en resa. Det var fotvandring i fjällen. Så länge jag ville. Men det var bra för att det kunde jag gå där lite och filosofera och skriva små dikter. Och... Jag kunde inte haft en dikt faktiskt, om jag hade haft någon. Oops, där var den. Jag är lite tokig idag, känner jag. Min moster ville jag skulle måla hennes porträtt. Det tog mig en vecka att göra det. Men när hon fick syn på porträttet åkte jag in på lasarettet med intryckta penslar i örat. Och din barnsliga far. Ja. Vad fan? Ja. Ursäkta. Ja, det var inte... Det var hemskt och det luktar gott. Vad är det? Möparfymer, ja. Ja, de blandas. Har ni trevligt? Ja. Det kan ändra sig. Nej då, det tror jag inte. Jag ska nämligen börja med en lite rolig historia. Som vi hörde, ja, ta den och pajken skulle rimma i skolan. Den är för jävla bra. Han sa det, fröken kan inte sitta för att ha ont i sin stjärt. Det rimmar inte, sa fröken. Nej, sa pajken, men det var jävligt nära. Ta den. Den är bra. Nej, det första du gör när du kommer och möter en publik, så tar du de värsta och snuskigaste historierna du kan. Det var inte de värsta. Du får ju tänka lite när den går ut en publik. Så här måste du ju börja försiktigt. Det är ju ungefär som ett kärleksmöte. Jag menar, du måste ju börja lite försiktigt. Kan inte bara båsa på. Så du menar vi ska gå runt och pilla lite på dem för? När du sätter där ser att jag ser det precis som en tjurig barnunge. Tack för det. Jag är hellre som en tjurig barnunge som en dum vuxen. För barn, de är smartare än vuxna. Det kan jag faktiskt bevisa. För om jag pekar mig här och det gör ont som satan, så pekar mig här i midjan, det gör lika ont där. Så pekar mig på knät, det gör lika ont där. Vad är det då för fel på mig? Ja? Jag har ju bröt ut fingern. Det hade ett litet barn förstått med en gång, men vi vuxna, vi spekulerar i andra konstiga sjukdomar. Vänta lite, då blir ju det logiskt. Vilket? Då blir ju det logiskt, som jag sa var ologiskt. Då stämmer. Det var nämligen så, det var en mor som läste sagor för sin lille pojk. Han kunde inte sova. Hon läste, han sa, jag kan inte sova för det kliar så i ögonen. Ja, men det är perfekt, sa mamman, för då betyder att då är John Blund därför.